Hej och välkomna igen då ska ni vara. Idag så tänkte jag ta med er på en sån här historisk resa tillbaks till slutet på 1700-talet när livsvillkoren var helt annorlunda än de är idag då. Början på 70-talet då, 1769, 1770, 71, 72, då hade vi haft kraftiga missväxtår. Vi hade kalla vintrar. Sen på grund av de kalla vintrarna så blev vårsådden sen. Man kunde så först i mitten på maj. Och därefter så blev det då varma, torra somrar. För varje år som gick då så förvärrades ju läget. Det fanns inga konsumbutiker, lika butiker dit man kunde gå och handla sitt livsmedel. Utan hela Sveriges befolkning vid den här tiden var helt beroende av det som man producerade själv på gårdarna. Så svensk ekonomi, svensk försörjning var helt baserad på självhushållning då. Och det här var då före industrialismens tid. I princip då, den hade ju startat i England på 1700-talet, men det fanns inga järnvägar, det fanns ingen elektricitet naturligtvis. De här hårda missväxtåren gjorde naturligtvis att folk svalt och i följd, eller i kölvattnet då på den här svälten då, med den kraftigt försvagade befolkningen, så kom följdsjukdomarna rödsot och dysenteri. Och det blev en fruktansvärd åderlåtning då på den svenska befolkningen, och framförallt var det barnen som drabbades hårdast. Vid den här tiden så var barnadödligheten för barn under 5 år ungefär 40%, det vill säga nästan vartannat barn dog före 5 års ålder. Och barnadödligheten under 15 år, den var 50% då. Och det gör ju också då att när hälften av de som föddes dog innan de hade fyllt 15 år, så innebar det ju då också att medellivslängden påverkades kraftigt av den här höga barnadödligheten. Så att medellivslängden vid den här tiden i Sverige var 32 år. Och det är ingenting va, 32 år. Idag har folk knappt blivit tonåringar när de är 32 år då va. Men var det så här då att du lyckades då mot alla odds, eller mot ganska stora odds, överleva din 15-årsdag, så förändrades bilden radikalt. Då ökade medellivslängden då till 55 år då. Så att det var ändå ganska hyggligt, men långt ifrån som det är idag. 1773 så dog 100 000 människor på grund av missväxtåren och de påföljande sjukdomarna dysenteri och rödsot. Och det var 5% av Sveriges befolkning ett enda år då. Och det innebar ju då att infrastrukturen saknades helt och hållet, fanns inga järnvägar. Fanns ju egentligen inga vägar, det var ju kostigar och sånt där va. Transporterna var ju oerhört komplicerade vid den här tiden, speciellt sommartid då. Vad gjorde man då med alla döda? Ja, det är en bra fråga. Mycket åkte ju ner i massgravar, och då ska man ju då relatera till den pandemi som vi precis har passerat här, när 12, kanske 15 000 människor, det beror på, ja, när man slutar räkna då, fortfarande så dör ju folk i sviten av det här, men storleksordningen 15 000 människor, säg max 20 000 människor har dött i sviterna eller direkt koppling då till pandemin. Och skulle man då omvandla 1773 års dödstal till 2023, så skulle det motsvara ett dödstal på 500 000 människor. Och samhället var ju redan lamslaget under pandemin med de här höga sjukdomstalen och dödstalen. Och då kan man ju förstå hur samhället såg ut 1773 när 100 000 människor låg döda på gatorna. Man hann ju inte få undan alla döda människor. Det måste ha varit en, alltså, det är svårt att föreställa sig hur det var att leva under de här hårda tiderna då va. Vad är det då som är så speciellt med det här då? Jo, då är det så här att det fanns ingen sjukvård, det fanns inga sociala skyddsnät, du kunde inte sjukskriva, du kunde inte gå till doktorn som bonde då va och säga att jag har ont i halsen, jag kan inte gå och jobba. Du var tvungen att jobba tills du stupade i princip, det fanns inget alternativ. Det fanns heller inga magasinerade livsmedel i någon större utsträckning, det fanns inga kylrum. Den enda konserveringsmetoden som stod till buds vid den här tiden, det var att salta maten eller att torka den. När det gäller grödor, spannmål och annat, så hade man väl, man sparade ju alltid för att ha till utsäde nästa år då va. Och det innebar ju också då att när det blev missväxt så fick man ju tulla på de här förråden. Men det var väldigt små marginaler och det räckte absolut inte till alla då. Bönderna drabbades givetvis hårdast, medan de besuttna klasserna, adeln och borgare, satt väl bättre till i städerna då. På grund av den här enorma
missväxten som rådde på landsbygden då. Människorna förlorade sin försörjning, de som överlevde var utmärglade, fattiga, de hade förlorat allt. Deras familj hade svultit ihjäl, alla barn var borta. Så de flockades till städerna och då framförallt till storstäderna som Stockholm då. Gustav III som var kung vid den här tiden, han tänkte ju så här när han satt och mumsade på kaviar och hummer och drack champagne på slottet, för det var ungefär så det gick till. De fick inte bära några konsekvenser utav det här, utan de såg ju alltid till att leva gott. Precis som Gud hade utsett dem till att göra, det vill säga att de var utsedda av Gud att regera. Och de uppfattade på det viset också att det var Gud som hade utsett dem till att regera. Och folket, de hade ett enda syfte, det vill säga att tjäna herrarna, att se till att de kunde må bra och äta sin hummer och dricka sin champagne. I princip, nu raljerar jag lite grann, men det är inte så långt från verkligheten då. Men hur som helst, under de här enorma besvärliga omständigheterna så krävdes ju en viss anständighet hos kungen också, att visa att han gjorde en insats för den fattiga svältande befolkningen. För de låg praktiskt taget på Stockholms gator, i driver, i portar och dog och svalt ihjäl. Och då framställdes ju en idé att ja, vi måste göra någonting, och då bestämde man sig för att inrätta ett så kallat arbetshus på Södermalm då, i korsningen Högbergsgatan, Götgatan i Stockholm, som man invigde 1773-74. I vart fall så lät man då producera en medalj på det här viset, med Gustav III naturligtvis på ena sidan, och på frånsidan så har man då redskap, spinnrockar, kardor och annat. Och syftet var ju då att låta de här fattiga, svältande, döende satarna få lära sig ett hedligt yrke som de kunde försörja sig. Och då kan man ju då försöka sätta det här i någon slags relation då, när 100 000 människor dör på ett enda år och Gustav III och hans champagnedrinkande kompisar då bestämmer sig för att de ska hjälpa befolkningen och inrätta ett arbetshus på Södermalm. Hur många människor kunde man hjälpa? Ja, det är nog några handfull människor, inte mycket mer än så. Hur många människor kan man trycka in i ett hus på Södermalm om man fyller det från golv till tak, från vägg till vägg? 50-100 personer max. Och sen ska man ha plats för verktyg, spinnrockar och annat då. Och där skulle man då lära sig ett nytt hantverk som man kunde försörja sig. Och då gjorde ju Gustav III på det viset. Han skakade fram lite pengar med hjälp av sina vänner och bekanta, och sen byggde man det här huset och inrättade det och lät de här fattiga satarna komma i arbete där. Och för att kröna sin stora insats så lät man då också slå medaljer på det här viset, som manifesterade Gustav III:s goda insats för befolkningen. Man klappade varandra på axeln och sa: vi har verkligen ansträngt oss och gjort en god gärning från fattiga satarna. Och då präglar vi upp några medaljer och så delar vi ut dem till varandra, så att vi verkligen kan visa dem för våra vänner och bekanta vad vi har gjort för den fattiga befolkningen. Och på baksidan då, översatt från latinet, kan man läsa texten: för att hjälpa det fattiga genom händernas arbete den 5 mars 1773. Och så avslutas då den här historien. Och för dig som då har ett historiskt intresse, så kan man då förvärva den här typen av historiskt spännande klenoder. De är tidsmaskiner som tar dig med på en resa till en svunnen tid, till en svunnen plats. Platsen finns kvar, Högbergsgatan, Götgatan finns ju kvar, men den här tiden finns inte kvar. De här döende massorna, de är sedan länge begravda och ruttnade i jorden då. Men det kan vara intressant att tänka tanken i alla fall. Vi har pandemin i färskt minne, och ni vet allihopa hur stressat samhället var, hur besvärligt det var under några års tid när vi inte fick gå ut. Nu var inte Sverige valde ju en egen väg, men många andra länder hade utgångsförbud och isolerade befolkningen. Och när jag minns när pandemin satt igång, varje dag tittar man på nyheterna med de kraftigt ökade antalet dödsfall. Man hade inga möjligheter att hantera alla döda. Man visste inte vad man skulle göra med dem. Man gjorde massgravar. Och då är det ändå bara en mild sommarfläck jämfört med den katastrof som vi hade i Sverige 1773, när bara på ett enda år 100 000 människor dog då. Och med det här tidsdokumentet i din hand så kan du också berätta den här spännande, förskräckliga, fascinerande, upprörande historien, vad du nu vill kalla den för. Och jag brukar säga så här, att med en sån här fantastisk medalj i din hand så kan du intressera andra likasinnade, eller intressera andra som har ett historiskt intresse till myntsamlandet och medaljsamlandet. Och jag brukar ju ömsom berätta om medaljer, ömsom om mynt. Mynten är lite mer svårflörtade, man får
liksom krafsa lite grann på fernissan. Medaljerna är lite mer givna då de är speciellt utgivna, eller de är utgivna till speciella händelser och man kan läsa på dem. Men den här historien som jag berättar om hungersnöden och svältkatastrofen och antalet döda, Sveriges befolkning på 2 miljoner, medellivslängd och dödstal och så vidare, det finns inte skrivet på medaljen, utan där får man ändå forska lite grann och gräva lite grann då. Jag hoppas ni tycker det här är lite intressant. Jag tycker det här är fantastiskt spännande och skojigt då. Okej, och tack på återhörande. Hej. Jag hoppas att du tycker den här videon varit något intressant, och om du tycker det kan du hjälpa andra med ett historiskt och eller numismatiskt intresse att också titta på den här videon. Och enklast och effektivast gör du det genom att gilla, dela, kommentera och prenumerera. Observera dock att det är helt gratis att prenumerera och att du heller inte förbinder dig för något, och du kommer heller inte att få några oönskade mejl eller erbjudanden från mig. Och du kan när som helst avsluta din prenumeration. Så genom att prenumerera, gilla eller dela så hjälper du sålunda YouTubes och Googles algoritmer att ranka upp den här videon och gör det därmed lättare för andra med liknande intresse att se den här videon. Se också till att trycka på aviseringsklockan för att få ett meddelande när jag publicerar en ny video på YouTube. Och avslutningsvis, stort tack för att du tittade.